Hej, det här är en gratis plugin till Photoshop för att beskära bilder. Och den finns att hämta på lundebyprodesigner.com och den hittar ni under Products, Freebies, Crop. Då trycker ni på download-knappen. Och sen om ni har konfigurerat rätt så är det bara att öppna den filen och då frågar den om ni vill installera. Och då dyker upp efter någon sekund en ny action här, kropp. Och jag brukar alltid köra button mode här i funktionsmakrorna. Och vad det här verktyget gör då, det är om ni klickar på det, om ni har en bild öppen, så då kommer det här upp. Och då kan ni beskära den här bilden i olika storlekar. Så då slipper ni ha massa förinställningar för beskärningsverktyget. Det är alltid jobbigt att sätta upp eller flytta när man har en ny Photoshop-installation eller en ny dator. I det här skriptet så finns allting redan inlagt, de vanligaste storlekarna, så att om ni vill ha en 1824 så trycker ni bara på den och sen kan ni flytta runt och bekräfta. Så har ni en 1824-bild. Det ni kan göra också, det är att specificera en färgrymd. Och de här röda knapparna, det betyder att crop måste sampla upp bilden för att komma upp till den storleken. Det vill säga i 300 dpi då, som ni kan ändra här. Så räcker pixlarna inte riktigt till då, till de här större storlekarna. Det finns amerikanska mått och sen finns det Lundebys touchplattor, och väljer man det här då byter den automatiskt till Adobe RGB. Där kan ni klicka bort. Och de här touchplattorna, då blir bilden lite större då, för att det är beskärningen där som man måste ta hänsyn till. Och som är nytt här då så finns också Lundebys nya ovala och runda. Rund är också en oval. Så om vi tar en 3040 till exempel, så kan ni flytta runt den här så får ni se hur den ser ut i oval form. Kan ni fundera på hur man kan ha ovala dokument i Photoshop. Och runda då de ser ut. .30 kan vi ta här. Så. Och den här markeringen som jag har lagt på här, det är bara för att visa vad beskärningen är på de här runda. En ytterligare sak som jag skulle påpeka, om jag kommer ihåg det, det var att om ni beskär den här bilden till 2030 till exempel, så kan ni trycka på knappen X på tangentbordet då för att växla mellan liggande och stående. Normalt då så försöker programmet lista ut om det är en liggande eller stående bild och anpassa beskärningen därefter. Men ni kan alltså trycka på X då för att ändra riktningen. Så att det finns hämta alldeles gratis på lundebyprodesigner.com.